I vår programserie Lagerkrans Genierna möter vi en av spelbranschens mäktigaste personer, Patrik Söderlund. Mannen som byggt upp ett av världens mest framgångsrika och mytomspunna dataspelsbolag och som utvecklat spel som dagligen används av miljoner människor. Mannen som skapade Battlefield och som förändrade hela branschen i grunden. Här får vi följa Patrik Söderlunds resa från uppväxten i en Stockholmsförort till företagsledare för en världsomspännande dataspelsjätte. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, vi hörde ju nu allt detta du har skapat, hela denna resa. Vad skulle du säga är hemligheten? Varför är det just du som har gjort detta? Jag vet inte om det finns någon hemlighet, men för min del så har det varit en kombination av en bransch som växte fram när jag växte upp, en bra idé och drivkraft och turen att träffa rätt människor vid rätt tillfälle. Mm. Du föddes i rätt tid också, kanske för spelets uppväxt. Ja. Jag har en nyckelhändelse som fascinerade mig när vi talade sist. Det var när du hade din idé till Battlefield och du går till de bästa spelutvecklarna i USA och visar upp det där och alla säger samma sak. Det där går inte. Det är omöjligt. Ja, Johan och Matt som hjälpte mig att skapa idén och som jag tog fram det här konceptet med. Vi hade tillsammans skapat en demoversion av spelet. Mm. Och jag stoppade den på en stor PC-låda, hoppade på flyget och åkte till Asien, Europa, Nordamerika med intentionen då att sälja in den här produkten för att få någon att finansiera utvecklingen av det här. För vi hade inte pengar att göra det själva. Men vi hade någonting som åtminstone var ett embryo till vad spelet var. Vi hade en idé, ett koncept som vi trodde skulle fungera. Så jag åkte runt och var säkert hos ett 20-tal företag. 20-tal? Ja. De flesta blev så här, grabbar, kul idé, men det här kan ni inte göra. Och det fick jag från varenda en. Även från de allra största som Electronic Arts och Activision sa, ni kan inte göra det här. Nej, men alltså, om någon säger så till mig, jag kommer med det, då säger jag bara, okej, vad tråkigt då, det var fel idé, då får jag försöka något annat. Men du lyssnade inte. Nej, jag blev lite förbannad. För att jag var ganska övertygad, och det var faktiskt alla som höll på med det här var väldigt övertygade om att vi hade den bästa spelidén någonsin, såklart. Och jag tror att vi hade också i vår miljö hemma hade vi kunnat prova och testa mer kanske än vad vi kunde visa. Vi förstod att här fanns det någonting som var nyckeln till någonting som kunde bli väldigt stort. Men skulle du inte säga att det här är kanske en hemlighet för dig, kanske också för andra entreprenörer, att du vägrar helt enkelt bara lyssna på tvivel? Folk säger att det är omöjligt och du säger, vad fan, jag kör ändå. Men det tror jag. Jag tror att det är väldigt viktigt att ha ett driv och en övertygelse om sin idé och sin passion. Och har man det så, och det är någonstans förknippat i någon form av realitet, så tror jag man måste vara övertygad, man måste pusha, man måste våga tro på det man gör. Ja, man pratar ju ofta om Steve Jobs om att den här kombinationen med hög begåvning eller genialitet och naivitet. Är det något du har, tycker du? Ja, men jag tycker att det är sunt att få vara lite naiv. Jag tror att det hjälper en. Jag menar, det är klart att vi var naiva. Vi kom från Sverige, vi var 5 anställda, vi behövde 15 miljoner dollar. Det är klart att i grund och botten så är det ju ganska korkat att fråga. Ja, just det. Men vi visste inte bättre. Och jag tror att det var nog nyckeln till att inte sån. Veta. Säger jag, det här är omöjligt, Patrik. Det här går inte. Det är hopplöst. Lägg ner. Då triggas du. Ja, då måste jag göra det. Då måste jag visa att det går visst. Då stormar du på. Det var någon som jag hörde som sa att du var som Forrest Gump, fast begåvad. Du bara rusar på. Ja, men det är fantastiskt, men låt oss börja från början. Hur kom du i kontakt med dataspel? För när du föddes när du växte upp så var det inte mycket som fanns. Eller? Nej, det fanns inte så mycket. Det var ju i slutet på 70-talet när jag bodde i Bandhagen och vi satt och spelade Pong framför tvn, jag och en kompis. Ja, men visst är det där underbara spelet med de här små pinnarna och boll som åker fram och tillbaka. Ja. Så det var egentligen det första riktiga spelet jag började spela. Men sen kom jag i kontakt med egentligen alla, jag tror jag har varit i kontakt med varenda spelmaskin som har existerat sedan dess. Jag hade de allra konstigaste, ColecoVision och Vectrex och alla mest konstiga maskinerna kom jag i kontakt med på olika sätt. Några köpte jag, några fick jag, några spelade hos kompisar, några spelade i någon affär och liksom jag förstod, fick ett ganska starkt intresse för det här. Men vad som är speciellt med dig, alltså jag har ju barn nu som spelar hela tiden och de får ju spel och de nöjer dem, det här är spelet. Men du tänkte redan från början, kan vi göra det här lite bättre? Kan vi förbättra dem, eller hur? Ja, jag har en sån här förbättrings
tanke i mig. Jag är lite sådär, jag måste hela tiden försöka göra saker bättre. Jag tror att man kan ta en idé längre och förbättra. Eller så ur någonting man ser så kan det födas en annan idé. Om man gör så här fast lite så där, så tror jag det kan bli ännu roligare. Men hur gammal är när du kommer på en sån tanke att man kan förbättra det spelet som jag har fått? Jag vet inte riktigt exakt när det började, men jag började ju liksom att hålla på med enkel programmering när jag var 8, 9, 10 år sådär. 8, 9 år? Ja, men 10 kanske. Ja, 10, eller svårt, men någonstans där. Vi fick vår första VIC-dator, jag och min brorsa, och vi började programmera. Och då satt man liksom en bok vid sidan av, man skrev av på skärmen och sen så fick man... Och så hände det grejer på skärmen, det kom färgblinka eller någonting. Och ganska snabbt så tror jag man kommer in, eller jag i alla fall börjar experimentera. Om jag ändrar parametrar i det jag har skrivit, vad händer på skärmen? Fantastiskt. Så det tror jag är... Men sen nöjer du inte heller med de spelen som finns på den svenska marknaden, utan du vill vidare. Ja, vi kom i kontakt med japanska, jag och min bror och min granne Tobias, vi kom i kontakt med japanska speltidningar. Och köpte dem, åkte in till press och köpte dem och förstod ganska snabbt att det finns ett mycket större utbud av spel runt om i världen än vad som finns i Sverige att tillgå. Och då läser ni det på japanska? Ja, läste. Vi tittade på bilderna och sen så studerade vi japanska och försökte, liksom, vi översatte en del gjorde vi, men det var ju svårt. Ja, men bara den grejen att som ung liksom lära sig japanska. Nej, men det var ett driv av, det var, man var ju vetgirig, man ville ju ha någonting som inte fanns, det vet man ju själv, kan man inte få något, vill man ha det? Vissa är så. Och i det fallet så var det så här, okej, vi måste komma underfund med hur kan vi få tag på de här spelen? Så att vi läste de här tidningarna och vi var på gula sidorna, på den gula tidningen hette det på den tiden, och vi var överallt och letade. Till slut kom vi i kontakt med ett företag i Korea. Hongkong. Hongkong. Och jag skrev ett fax till dem på knacklig engelska. som Tobias som hade fax då, vår granne, faxade iväg. Och det kom fram. Och vi fick ett svar några dagar senare från en herre som heter Tom Tang. Tom Tang! Och Tom Tang, han sålde... Vi ska tacka Tom Tang, Tom Tang då. Det börjar där det börjar. Ja. Han lyckades vi då köpa spel ifrån. Så att vi fick ju då, jag, Tobias och min bror, traska ner till SE-banken där i Täby kyrkby. Jag vet inte hur gammal det var, 13 år. Och så sa vi, hur gör vi en utlandsbetalning? Ja. Och på den tiden så var det liksom ett formulär som var så här långt. Vi fick fylla i det där så gott det gick. Och vi hade fått information då med Swift-kod och allting från Hongkong. Och skickade iväg våra pengar då. Och sen kom det ju spel hem i brevlådan några veckor senare. Men problemet var att vi kunde ju inte få de här spelen att fungera, för de var ju japanska. Så vi var ju lite besvikna. Ja, jag fattar. Men det är ju fortfarande någonting här, redan något unikt, den här driftigheten. Liksom. Man tar kontakt, man gör utlandsbetalningar, man kontaktar, eller hur? Ja, vi gav ju inte upp, utan det funkar inte. Men vi beställde ju då kom jag fram att vi måste få en japansk maskin. Så då köpte vi en japansk maskin och fick hem den. Men du, när du ville ha ett spel, gick du bara till mamma då och sa att kan jag få mer pengar, jag behöver ett nytt spel? Nej, det gjorde jag inte. Vi hade inte jättemycket pengar. Vi var en ytterst medelfamilj, så det fanns ju inte så mycket pengar till sånt. Utan vad fick du göra då för att få ihop pengarna? Man fick ju hitta på egna sätt att komma fram med pengar. Hur då? Så att, jag jobbade med kakförsäljning. Och sålde kakor runt om i Vallentuna, Täby och Åkersberga. Det fanns en buss som en kille som vi kallade för Kak-Erik. Han hade en buss. Man åkte på bussen, man fick en låda med kakor. Sen åkte man runt och krängde med kakorna, så fick man en provision på det man sålde. Ja, men redan nu finns både spelutvecklaren Patrik och entreprenören Patrik, eller hur? Ja, en liten del fanns det. Men det var ju ett sätt att uppnå det jag behövde uppnå. När man läser om dig nu, som jag har gjort mycket, då ser man ju lite All American Boy. Jag menar, så, tjusig kille, lycklig familjefar, du har spelat landslaget i volleyboll, du kör snabba bilar, du har ett fantastiskt jobb. Så det låter ju som allting är toppen, men vad jag förstår är inte det riktigt hela sanningen. Din barndom var inte bara lätt. Nej, det var den inte. Jag har haft... En lite krokig bakgrund, absolut. Jag har med allt ifrån misshandlar, inte jag har inte slagit någon, men alltså min mamma blev misshandlad och det har varit lite tufft med skilsmässor och lite tuff relation till mina föräldrar och sådär. Och flyttade hemifrån tidigt och bodde själv som 17-åring och sådär. Så det har inte varit jätteenkelt, men jag har liksom ändå haft en bra support hemifrån och fått mycket hjälp. Men det är en trasig uppväxt också, på många sätt. Jag hade inte haft min,
min mamma som liksom styrde upp allting, då hade det nog varit mycket värre. Skulle du säga att det är någonstans i den här liksom ändå i viss mån trasiga miljön som föder ett revanschbehov? Jag ska visa dem, jag ska ta mig fram. Jag vet inte om jag har haft ett revanschbehov, men däremot har det ju det finns ju någon form av kanske hävdelsebehov. Ja, att man får liksom en känsla av att jag kan också. Jag vill visa att jag kan. Jag kan faktiskt prestera någonting och jag vill vara någon. Och det är viktigt att kunna skapa någonting, tror jag. För mig var det känslan av att jag vill kunna sätta liksom mitt namn på någonting som betyder någonting. Har du haft några sådana händelser som var liksom avgörande? Jag har ju skillat en annan då väldigt framgångsrik svensk, Zlatan. Och han har ju så här vissa upplevelser när han kommer till Malmö FF och är stökig. Och föräldrarna går runt och skriver en lista. Zlatan Ibrahimovic hör inte hemma här, han ska bort. Och det säger han, det födde hans ilska, jag ska visa dem. Har du haft någonting sånt? Ja, det finns ju några. För mig, någonting som jag kommer ihåg och som jag minns än idag, det var när Nintendo-maskinerna kom till Sverige. Ja. De här första 8-bitars fyrkantiga lådorna, ja, ganska snygga faktiskt. Ja. Så kunde man, menar, på min tid så kunde man hyra Moviebox, som du säkert kommer ihåg. Precis. Ja, en låda med, ja, det kommer ihåg. Men man kunde även hyra de här maskinerna. Man kunde hyra en Nintendo. Ja, det. Så det gjorde vi till. Så vi hade ingen egen, och vi åkte och hyrde de här på BP var det, i Täby kyrkby. Så vi drog iväg och hyrde då, och då hade det kommit ett spel som alla sa, det här måste ni spela, som heter Super Mario Brothers. Ja. Och vi hyrde det där och jag åkte hem och började spela. Och tittar man på idag så kan man tycka, vad är det där liksom? Men på den tiden, 1982, jag tror det var 82 va? Tror jag det kom, eller 84 kom det då. Så var det i alla fall så att jag spelade spelet och helt plötsligt så kom jag fram till så här frågetecken som hoppa upp på det. Och då kom det upp en sån här vinranka som steg rakt upp i himlen. Ja. Och för mig var det liksom ett sånt ögonblick där jag kände, just i det till, liksom in the moment, så kände jag kan göra vad som helst. Liksom, jag har total frihet i det här spelet, jag kan bara göra precis vad jag vill. Det var en sån här lyckorus i mig som bara kom fram, så jag bara stoppade allting. Mamma, kom och kolla! Och så försökte förklara för henne vad som hände, hon kollade på mig. Okej, vad kul, det var bra, roligt att det var kul. Men för mig var det någonstans där föddes glöden av att det här är en underhållningsform som jag vill jobba med. Men där kände du, det här vill jag göra. Det är liksom ögonblicket, vinrankans steg. Plötsligt såg din framtid. Ja, men känslan av att... Jag tror att det känns som att spelet som medium är ju ett interaktivt medium. Jag gillar film, jag älskar musik, men spel är ändå, tycker jag, ett överlägset medium, för att du är liksom interaktiv med händelsen. Ja. Men nu är det fortfarande nöjen, det här är kul, wow, vinrankad, jag vill spela. Men någonstans så kommer ju också tanken på, det här är kanske någonting man kan tjäna pengar på, eller göra business, eller bygga upp ett företag. När kommer det? Ja, det kom senare. Jag spelade spel under hela min uppväxt, under hela skolgången och allt sånt, och spelade med min brorsa, och jag jobbade extra på liksom Nintendo-magasinet och liksom, jag hade spelkoppling hela tiden, men när man kommer in i puberteten så börjar liksom andra intressen ta över, det blir tjejer och sport och andra grejer, och sen börjar liksom, vill man gärna prova att dricka alkohol, men allt det här dyker upp liksom. Så någonstans där så fortsatte jag spela, men det fick ta liksom en position där bak. Men det var någonstans när jag började jobba egentligen. Vi startade ett bolag tillsammans med några andra killar som heter O2, som är på med webbgrejer under mitten på 90-talet, 95, 96, 97 där. Och redan då kände jag liksom att det var kul med internet och webbgrejer. Det hände mycket på den tiden, och det tog ju fart som bara den. Och bolaget gick jättebra och jag hade skitkul, mycket roliga människor. Men någonstans kände jag ganska tidigt att det här är inte det jag vill hålla på med. Jag vill hålla på med spel. Så jag tog in spelen i det bolaget lite sådär på sidan av. Så vi gjorde några sådär interaktiva utbildningsspel. Men ganska snabbt då, sen av en händelse så träffade jag Johan och Mats, och så startade vi vårt eget spelbolag. Men sen är det någonting med många av er liksom fantastiskt framgångsrika entreprenörer. Alltså, var kommer den energin från? Det är ju inte bara det. Nu säger du dessutom att du provar alkohol och sånt. Det tar tid det också. Men du spelar landslaget i volleyboll. Du startar allt detta. Alltså, det var enorm liksom, energi. Och jag vet inte varifrån det kommer. Mina barn har det också allihopa. Så att min fru säger det, är inte tvekan om var energin kommer ifrån. Men jag vet inte varifrån det kommer. Jag har alltid haft liksom, svårt att sitta still, myror i brallan, säkert någon bokstavskombination. Ja. Men jag tror att för min del har det varit
jag har behövt göra mycket saker för att få liksom utlopp för all energi. Så att när jag började spela volleyboll så det var perfekt för mig. För då liksom jag lugnade ner mig, jag blev liksom, fick fokusera på någonting. Det gjorde att jag kunde göra andra saker bättre. Men också en oerhört tilltro till dig själv. Självtvivel då, så som jag som en arm författare som ligger vaken på nätterna och känner mig värdelös, jag kan inte skriva och sådär. Är det någonting du har drabbats av också? Ja, men det gör man ju. Ja. Det är klart att man får självtvivel. Att inte ha någon form av självinsikt och självtvivel tror jag är farligt. Så det är klart att vi också, när vi släpper spel som kommer ut och man vet att vi har satt, liksom, nu när mycket står på spel också. Mm. När man liksom, nu säger någonting att vårt spel, då släppte vi Battlefield 4 här för någon månad sedan. Ja. Och så vet alla att säljer vi inte 15 miljoner kopior och drar in $1 miljard, då har vi misslyckats. Ja. Det blir ju lite klump i magen på det. Ja, men det är också den där hitta kombinationen mellan liksom optimismen, självförtroendet och tvivlet, eller hur? Man måste ha det, tror jag. Men om vi liksom går vidare, för sen får du då den idén som på något sätt förändrar ditt liv och skapar den här fantastiska, du får idén av att göra ett krigsspel helt enkelt. Mm. Var kommer den idén ifrån? Idén kom egentligen från en kille som heter Johan Persson och Mats Dahl. Då, som, eller Johan var det, hans brorsa som kom på själva idén kring att vi borde göra ett spel där man kan köra fordon och du vet, kriga med varandra i miljön. På den här tiden så var ju dataspelen väldigt mycket inomhusmiljö, ja. Det var tight och ändå visat att vi ska göra ett krigsslagfält. Ja. Det var ju inte en crazy idé. Och jag gick igång på den där idén jättemycket och så liksom började vi utveckla den. Johan och de hade egentligen inte mer än en idé om att det här borde vi kunna göra någonting av. Men du har också sagt att du har andra förebilder, alltså från filmen och från litteraturen och så, eller hur? Ja, man får ju förebilder, tror jag man får, man har, och sen så får man nya när man växer upp och sådär. Jag har haft mycket förebilder som jag har liksom tänkt på. Jag menar, jag har varit väldigt fascinerad av, nu på senare uppväxt, liksom senare tiden, människor som Steve Jobs. Men när jag var yngre så var det ju bara andra liksom saker som inspirerade en. Jag menar, jag hade ju ett stort, och fortfarande, när jag träffar Shigeru Miyamoto, en japansk kille som har gjort Super Mario-spelen och Zelda, de här. Han har för mig alltid varit en idol. Så jag träffade honom i Tokyo för några veckor sedan. Det var lite så här, hej, det var starstruck liksom. Och det var, det, man har respekt för de människor som har gjort någonting. Men sen sätter ni har en liten lägenhet då där ni sitter och jobbar då och ska skapa det här spelet då, som alla amerikanerna, experterna säger, det är omöjligt, men vi bara kör på. Ja, det här var ju lite innan det här var när vi skulle göra demot, så uppe i Johans lägenhet på Södermalm så satt de och programmerade. Och någonstans så kom vi väl in och sa, hur ska vi göra det här? Hur ska vi få betalt för det här? Hur ska vi bringa pengar? Vi måste liksom lösa det här på något sätt. Så att jag och tog pengar genom mitt andra bolag och så finansierade så mycket jag kunde. Vi hade en till kille vid sidan av som hjälpte till att finansiera lite grann, Marcus hette han. Och Johan och Mats då körde väl på mer eller mindre gratis och jobbade på. De skötte liksom programmeringsbiten av liksom all teknik. Men sen vet jag att du ringer. Du ringer en höjdare på EA Games helt enkelt. Jag kom i kontakt med en kille som heter David Amore på EA. Och EA på den här tiden, som fortfarande från idag, var ett väldigt stort bolag. Och så ringde jag och lyckas få honom att komma till Sverige. Men är inte det här också lite du? Att man bara ringer liksom. Man sitter här, man har nästan ingenting. Man ringer en höjdare och lyckas övertala honom. Vad skulle jag annars gjort? Nej, men jag bara, det är speciellt. Jag skulle bli lite så här, ska jag, lilla jag, ringa honom? Alltså det är samma anda. Jag har skrivit en bok om Håkan Lans och han ville slippa lumpen. Ja. För han ville inte göra lumpen, han tyckte det var tråkigt. Vet du vem han ringer då? Nej. Han ringer försvarsministern. Men det är klart. Det var ju ambitiöst. Ja, sådana som du som säger det, eller hur? Ja. Du bara ringer och så kommer de. Nej, men vi ringde till han David och lyckades få dem att komma och hälsa på. Så han kom några veckor senare, plingade på dörren till Johans lägenhet. En fin lägenhet, en tvåa på Söder, full med datorer och så vidare. Och så sätter vi oss kring ett bord där och börjar prata. Han säger ju ganska snabbt till oss att grabbar, fan, kul att jag fick komma hit, men ni har liksom, ni har en bit kvar, om jag ska vara helt ärlig. Vi hade egentligen ingenting. Nej, men sen blev det någonting. Sen blev det denna enorma succé som sägs ha förändrat spelbranschen, eller hur? Battlefield-spelet. Ja, till viss del har det gjort, absolut. Ja. En av de stora framgångarna till och med. Ja, det är väl en av de, i alla fall, topp 10 spelvarumärkena som har tillverkats. Men vad är det som gjorde att det här förnyade eller ses som nu som mytomspunnet spel? Vad var det som var nytt med Battlefield? Alltså, det går tillbaka till grundidén. Grundidén att göra någonting som inte finns, göra någonting annorlunda och ta liksom en genre
som var då det man kallar för first person shooter, när man har vapensikt och man springer runt och krigar med varandra. Det här var någonting som inte fanns, Det fanns tidigare, men som jag sa tidigare så fanns det i väldigt tajta inomhus, och du kunde inte ta dig in i några fordon. I vårt spel så sa vi så här, vi skulle kunna göra allting. Vi skulle kunna flyga flygplan, åka pansarvagnar, köra lastbilar, åka ubåtar, allt. Ja. Vi ville skapa det fullskaliga kriget. Och det andra världskriget, eller ja, hur? Ja, vi valde det andra världskriget till slut. Då. Och det slutade och vad som är möjligtvis lite kontroversiellt, vad jag förstår, det är att man kan välja att vara tyskarna helt enkelt. Ja, vi tog ganska tidigt ett beslut att vi serverar ett smörgåsbord med, liksom, med ett dataspel, och vi tar inga politiska ställningstaganden eller sånt. Tyskarna är inte nazister då, får vi hoppas. Nej, vi tog bort alla sådana referenser såklart. Men lite mer som, vi kom väl lite naivitet, vi såg det som, men det är som att leka cowboy och indian. Under den här tiden och fortfarande så blossade den här debatten upp om att de här våldsamma tv-spelen, dataspelen är så våldsamma, ungdomarna blir våldsamma efter det här. Vad är din åsikt om detta? Blir vi våldsamma om vi sitter och spelar såna här spel hela dagarna? Jag tror kanske inte att det är så, utan jag tror att idag så finns det ganska tydliga och bra riktlinjer, tycker jag. Man har åldersgräns på produkterna. Jag menar, går du in på Lens idag och du inte är liksom 18 år och försöker köpa en 18-årig, då kommer du få visa legitimation. Mm. Det är rätt tufft idag. Sen vet man inte, en del föräldrar tummar på det där och köper spelen ändå. Så bara, men det finns en åldersgräns. Ja, men tror du om nu någon minderårig skulle göra det, tror du skulle vara skadligt att göra detta? Jag tror att det sitter djupare än så i en person. Jag menar, då kan man ställa sig frågan, är det skadligt att se på en våldsfilm eller sådana bitar. Jag tycker det här är lite samma sak. Men jag tror inte. Jag tror det handlar om jag tror föräldrarna som har barn som spelar har ett stort ansvar. Så finns det ju annat, det mer positiva. Det sägs ju att vår IQ ökar hela tiden just för att hjärnan får hela tiden stimulans. Ja, min fru berättade en kuga i att de har gjort någon undersökning på piloter som har tagits in på pilotutbildning. Och tydligen så har de blivit väldigt mycket mer reaktionssnabba och lättare att ha multitasking under de senaste 10-15 åren. Det pekar man helt och hållet på dataspel. Ja, det är ju fantastiskt. Men samtidigt är det så förstås att dataspel ses ju med skeptisk. Jag menar, böcker är fint, eller hur? Dataspel är fult, så än så länge. Är det ibland, du känner det där att den äldre generationen i näringslivet ser det lite över axeln att du håller på med? Ja, alltså, jag tror att man inte riktigt vet vad det är. Dels tror jag inte man vet exakt hur det fungerar, och man kanske inte förstår hur stort det är. Mm. Man förstår inte att dataspelsbranschen i helhet nästa år blir prognostiserad omsätta $77 miljarder. Det är liksom, det är stora pengar. Och det är en mycket större bransch idag än vad musik är. Den är större än filmindustrin. Så jag tror inte man riktigt har förstått storleken på det. Men samtidigt är det så också att alla nya konstformer är. Man brukar ibland skoja, jassen anfaller. Så. Jag menar, när tv-filmen kom och sådär. Så det är ju mycket möjligt. En vacker dag så säger, varför spelar inte ert barn dataspel? Va? Precis som man idag talar om böcker. Det tror jag. Jag tror att tittar man till exempel i Japan då, man åker till Japan, det är som att komma in i en annan, det är som att komma in i en annan dimension, eller som att ta ett steg i framtiden. Där har ju liksom Nintendo-maskinerna och mobiltelefonerna där, de spelas ju lika mycket av människor över 65 som det gör av yngre människor, vilket jag tycker är lite intressant. Ja, det här är ju då ditt professionella liv. Men till vardags då, det sägs ju då, det är mycket snack att du har ett rikt umgängesliv, du träffar killar som Zuckerberg och andra. Ja, men alltså, när man har ett sånt jobb som jag har som är internationellt, och jag kommer vi har också mycket licenser med stora, vi har FIFA-licenser, NHL-licenser, man träffar mycket sportmänniskor, man träffar liksom fotbollsstjärnor, man träffar UFC-stjärnor, hockeystjärnor, man träffar också naturligtvis. Och de stora inom IT-branschen, men så blir det ju. För idag är du ju inte bara en spelutvecklare, om inte alla vet. Idag är du företagsledare på hög nivå. Jag är en av cheferna på EA idag, internationellt. Men det är klart att man träffar mycket roliga människor. Men för att gå tillbaka lite till det med näringslivet. Ja, det är klart att som svensk så kanske inte många, kanske inte folk förstår riktigt vad jag gör. Också för att jag har ett jobb som är väldigt internationellt. Jag jobbar ju primärt internationellt, även om jag bor och jobbar i Sverige till viss del. Så reser jag väldigt mycket och spenderar väldigt mycket tid utanför Sverige. Och sen tror jag att vad det gäller personlighet, vare sig man träffar
Zuckerberg eller vem det nu är, eller han, Jonathan Ivey som by the way är en kille som jag har stor respekt för på Apple, så tror jag att man kommer i situationer, även jag, där man liksom, när man träffar Steven Spielberg eller Robin Williams, då hajar man till. Ja. Då blir man lite liten och sen är man snäll gosse. Herregud. Ändå är ju du paradoxalt nog en sån doldis, trots att du är så. Så att, kanske kommer det att förändras nu. Det är som sagt en fantastisk bransch som du är med som säljer nu, helt otroligt. Och den förändras ju hela tiden. Alltså, om vi nu flyttar fram 10 år, vad har vi för spel då? Jag tror att det finns tydliga trender i våran bransch just nu. Mm. Mobilbranschen och mobiltelefonin, vare sig en tablet eller en mobiltelefon, växer ju explosionsartat, spel på dem. När smartphonesen kom så började folk spela på dem. Så där kommer vi se ett tydligt liksom, fortsatt tillväxt på den biten. Det kan mycket väl bli så att du kopplar upp din iPad mot tvn och sen är det din så att säga, spelmaskin. Det kan jag mycket väl tänka mig. Det är inte så att vi träder in så där i spel. Det är mycket möjligt att det dyker upp. Man har börjat jobba jättemycket idag med det som vi för 20-30 år sedan, eller 20 år sedan, pratade om virtual reality. Då var det en virtual reality. Idag är det liksom en verklighet. Idag är det möjligt att göra det här och det används. Man får ett par glasögon på sig och du blir verkligen så här, oj, det här är häftigt. Liksom. Det blir nästan så att det är jobbigt att vara där inne, för det blir så riktigt. Jag vet att ni jobbar mycket med AI-forskning, som är artificiell intelligens. Så. Är det någonting som kommer att komma mer och mer, att vi inte riktigt vet om det är en verklig karaktär eller om det är en digital? Ja, vi hoppas ju det. Vi strävar ju efter att försöka skapa en så mänsklig, ett så mänskligt beteende som möjligt i våra produkter. För det är ju liksom... Och det är liksom därför jag tror också vi hamnade kring spel som man spelar på internet. För det bästa sättet att skapa en mänsklig upplevelse är att spela mot andra människor. Mm. Det är en del som skräms om det här. Jag vet inte om du känner till Alan Turing som jag bland annat har skrivit om. Hans test, att man skulle kunna fråga en dator, och vet man då inte om det är en dator eller en människa man talar med, så är det, så måste vi se datorn som intelligens. Kommer vi komma så långt, tror du, att vi kan liksom kommunicera med... Det tror jag. Det tror jag absolut. Ja. Jag hade en liten upplevelse häromdagen när jag ringde Apple Support. Jag hade en affär på Apple, så ringde jag. Och du vet, ofta har man de här datarösterna. Säg ett för... Du vet. Men här var en person, eller en dator då, som lät som en vanlig människa. Ja. Och han sa, du kan fråga mig vad du vill. Och jag bara, vänta nu här, vad menar han? Liksom. Så jag ställde, och så sa jag skulle vilja komma hit och pratade ganska som jag pratade med dig. Ja. Han bara, okej, du vill komma hit, jag kopplar dig. Ja, ja. Då var det lite så här, oj, obehagligt. Ja, vi får se om de kommer att ta över för oss helt och hållet. Det tror jag inte, men ja. Alltså när jag växte upp då, jag är ju äldre än du, då var entreprenören något fult. Jag tror att om man skulle fråga vad är entreprenör, ja, då har vi någonting med svarta pengar och kanske med grävskopor att göra. Va? Säkert. Men idag är ju entreprenörerna de stora hjältarna som får fart på Sverige. Och du är nu sannoliken en person som har lyckats i en ny bransch. Vad skulle du säga, vad är det som krävs? Alltså ge oss nu ett råd, en ung generation, vad krävs för att göra en Patrik Söderlund karriär? Men jag tror man måste ha en idé som man tror på. Mm. Och jag tror det är viktigt, en bra idé, det är inte upp till dig och inte till någon annan bedöma. Nej. Jag tror det är viktigt att ha den inställningen. Är din idé bra? Du kommer bli tillsagd många gånger att det där är ingen god idé. Nej. Men om du vet i ditt hjärta att det här är något som jag tror på, så försök att följa det till så långt som möjligt. Och våga liksom, ta inte nej för nej, utan nej. Liksom våga stå för dig och försök hitta vägar. Ibland blir det är väldigt ofta som man får, jag har haft väldigt många situationer under mitt yrkesliv som varit så här, vad gör vi nu? Nu sitter vi i skiten. Ja. Och jag tror att hur man hanterar dem är viktigt. Vi började här idag med att det pajar när vi skulle spela in. Ja, jag tror det är viktigt att man bara, okej, då börjar vi om. Precis. Det är inte mer än så. Det kan inte göra någonting åt det. Ja, just det. Man försöker göra nederlaget, ska göra en starkare när man går vidare. Nu gör vi det här bättre. Vad lär vi oss det här? Nu går vi vidare. Men... Och säger någon omöjligt? Säger man nej, det går att göra. Skitsnack. Skitsnack. Underbart att ha det här. Tack. Tack.